Hej vänner, Fredrik här. I den här videon så skulle jag vilja visa för er som har installerat en smarthund eller kommer att göra det. Smarthunden är ju den som tar hand om alla värden och det som går in och ur bodisbatteriet och så vidare. Och smarthunden går ju att koppla till sitt startbatteri. Och nu när det är höst så börjar kylan göra sig påmind. Och just startbatteriet då, kan vi då ha en liten konditionscheck genom smarthunden att läsa av spänningen då ifrån startbatteriet då. Och när vi startar husbilen så ser vi då om startbatteriets spänning sjunker. Och det tänker jag visa er i den här bilen då, en kabel. Jag har installerat ett smartpaket där det innehåller då en smarthund. Men jag kommer visa, så häng på! Ja, nu sitter vi i förra platsen och nu tänker jag då starta bilen och ni kommer att kunna följa via appen startbatteriet. Jag kommer att visa. Ja, här ser ni Görans installation som vi installerade igår. Och upp till där som ni ser output, det är ju Görans bodisbatteri. Och längst ner där starter battery, det är startbatteriets spänning då. Och ni ser att det står 12,58 volt. Och nu sätter jag igång tändningen. Då kommer ni se att det droppar där 11,48 volt. Och det pendlar lite. Det som är nu när jag vrider på tändningen, det är ju att startbatteriet, det tar ju kraft ifrån startbatteriet då. För att få igång motorn. Och den här volten ska absolut inte gå under 8 volt. Det ska ligga mellan 8 och 10 volt vid start då. Har vi ett startbatteri som går under 8 volt vid startförsök då, då börjar batteriet att bli ansträngt. Och då behöver vi tänka på kanske att byta batteriet då. Men nu ska vi testa Görans här. Då tittar vi. Då startar vi. Ja, ni såg där vad som hände va? Den var nere på 10 någonting. Så att Görans batteri, det är väldigt bra. Det här är någonting som ni kan testa själva. Och ni ser ju nu att det är 13,52 volt. Och det är för att generatorn laddar ju då. Och nu stänger jag av. Och då kommer det att falla då till vilspänningen för startbatteriet då. Så småningom så faller det bort efter. Så ett litet tips från mig då, att kolla startbatteriets kondition genom att starta bilen med koll då med smarthundens startbatterifunktion. Ja, så där mina vänner, ett snabbt tips ifrån mig. Har ni en smarthund installerad, gå ner och kolla startbatteriet, starta bilen. Det ska inte gå under 8 volt när ni startar. För då är en indikation på att startbatteriet börjar bli dåligt. Och med kyla och allting nu så kanske ni blir stående då. Så att ett bra test för att kolla lite. Så mellan 8 och 10 volt vid start, då är det okej batteriet. Under 8 volt, då är det inte okej. Ha det bra, hej då!